Que fosse Primobil. Não. Que fosse Primobil. Que foram? Futebol com em grego. O meu futebol. Louco, não basta para o meu futebol. Futebol que era? O meu futebol que se tem. Eu declaro que o futebol que era o Trug. Se isso não chove, né? É, como eu vou. Vad var det för helgen? Hemma. Du gick inte för mig nu, va? Nej. För min brorsa blev rånad och misshandlad förra helgen. Han blev av med exakt en sån här mobil. Okej, men alltså det där är min. Du gick inte. Ta det lugnt, okej? Du vet att det är han. Du vet inte om det är han eller hur? Men visa till din mobil. Ja, men vadå? Vänta, vänta. Visa till din mobil då, eller? Men jag kan inte be honom bevisa. Vänta, vänta. Bevisa. Ja, kvitto. Idiot, har du på dig kvitto? Men ta det lugnt, Abdi. Vänta, har du på dig kvitto? Ta det lugnt, okej. Det är värdelöst just nu. Men du kan inte skrika på honom. Har han vet om han har gjort någonting, eller? Döm honom inte förväg. Eller hur? Shit. Fan, gå och döma vem som helst med en sån mobil här annars. Ha? Ja, jag går ringa. Jag skulle ta vad jag...